Hej och god morgon. Idag är det lördag och lite bättre med febern faktiskt. Och vi ska ha inflyttningskalas och min födelsedagskalas idag. Och eftersom huset som jag flyttat in i är från 1933 så har vi sagt att vi ska ha kläder från 2030 eller 40-talet. Och då tänkte jag ge lite inspiration om vad man kan ha på sig för någonting ikväll. Nu blir det ju tjejkläder i första hand eftersom jag är tjej. Och det är de kläderna som jag håller på att välja på nu, vad jag ska ha på mig. Jag har nästan ingenting 20-tal, utan det enda som jag har hittat, det är en liten snygg väska. Hej, Coco! Och det är med lite fransar och så. Om ni tänker Charleston, Chicago, 20-talet, lite gangsterlucken sådär, så är det helt rätt. Däremot så har jag hittat en himla massa lite 40-tals puffärmar. Det var ju modernt med en snäv kjol och lite puffärm, lite prickigt. Och det skulle ju kunna funka till ikväll, lite mer dressat sådär. Som till exempel den här fina Maria Westerlinds blusen och kanske en liten kjol till den. Och här en jättesnygg jacka till den faktiskt, med lite sån här puffisar. Och kritstrecksrandig kjol då. Och kanske en bustier. Lite så. Sen har jag funderat på Audrey Hepburn, som jag tycker är jättesnygg. Och lite mer då kanske i rosa istället för den svarta som hon hade. Stora solglasögon och en scarf på huvudet. Alternativt då svart snäv kjol och ett par jätte höga, stora, fina handskar. Jag har också en annan söt liten Chanel-liknande klänning från 40-talet. Jag tycker det är fin. Eller så blir det basken, röda läppar och motståndsrörelsen. Jag har inte riktigt bestämt mig. Jag tror inte Jocke heller har bestämt sig. Hans mustasch får guida honom, säger han. Men jag hoppas att ni kommer snart. Hej då, vi ses snart. Hej hej.